Det här är otroligt. Men hej på er. Hoppas det är bra med dig. Det här är med mig. Carina heter jag som har den här kanalen Ninas Beauty. Och här handlar det mest om smink och skönhet. Varmt välkommen hit till ännu en video där jag ska göra mig i ordning. Det har blivit många såna här videor nu där du får hänga med mig medan jag gör mig i ordning. Och sen åker jag iväg någonstans. Och det är ju för att det är väldigt mycket just nu i mitt liv som händer. Så jag har inte riktigt någon ro att sätta mig och testa nytt smink eller någon ny sminklook eller sånt där. Så att, alltså, du får helt enkelt hålla till godo med de här videorna nu ett tag. Det är bara en viss period nu när det är mycket. Så. Men det kommer ändra sig. Och så vet jag inte om du ser, nej det gör du inte, men jag kan ju visa. Alltså, jag har möblerat om nästan hela mitt sovrum. Inklusive sminkhörnan. Och mer är det på gång. Du får vänta ett tag innan du får se hur det blir. För jag behöver hjälp med att vrida den här garderoben 90 grader. Och det behöver jag ha av några starka människor. Så det dröjer ett litet tag. Sen ska jag nog faktiskt ta och köpa en hylla och ställa här bredvid mitt sminkbord. För att jag har frigjort lite space där och då får det plats en hylla. Och det tar också ett tag innan jag får tummen ur att beställa det, känner jag. Men jag hoppas att det är någon som har jättebrott. Den som väntar på något gott, eller hur? Jag ska iväg och rensa lite grann i min pappas lägenhet. Roligare än så är det inte. Vi skulle ha gjort det igår egentligen då, men då hade jag kommit igång så bra med att fixa här hemma och städa och flytta möbler och rensa. Så att jag ringde till min brorsa och frågade för att vi kunde ta det idag istället. Och det gick ju alldeles utmärkt. Jag kände att jag behövde passa på när jag hade flow liksom. Det går inte att åka iväg och lämna allting i kaos, kände jag. Oh, det är som en gelé. Nej, så jag ska bara sätta på mig lite färg i ansiktet. Jag tycker att det är väldigt rogivande att sitta här i min lilla girl cave. Så det vill jag ju passa på att göra. Men vilket väder vi har. Är det inte alldeles fantastiskt? Solen står som spön i backen. Dag ut och dag in. När jag var i Sala så frågade jag läkaren om jag kunde få någon typ av värktablett. Eftersom jag har väldigt ont i mina knän. Då. Och fick jag någonting som jag nu har tagit tredje dagen idag. Och den tar helt bort all värk. Jag känner inte att jag har artros längre. Från att jag tar den här lilla tabletten på morgonen. Tills jag går och lägger mig. Och även en bit in på natten. Så det är i princip när jag vaknar på morgonen då. Och ska gå upp och göra kaffe och sådär. Det är då jag känner att jäklar vad jag har ont i mina knän. Ja. I normala fall så har jag ju jätteont i knäna, men jag har liksom vant mig vid den smärtan. Och nu har jag inte dugg ont. Och det är fantastiskt, för då måste vi gå tillbaka mer än 10 år för att komma till det läget där jag inte hade ont i knäna. Så jag hade glömt bort hur det var att inte ha ont. Och vad tar vi då? Skulle vi ha något väldigt lätt? Kanske ska ta någonting från Colourpop.
Det här är ju det som jag köpte från Colourpop första gången. Då. Jag har ju handlat 2 gånger. Den här senaste gången, de grejerna har jag inte börjat använda ännu. Det här är ju då ögonskuggor. Jag tror inte dem. Det här är Wave. Här skulle ju matcha mina naglar väldigt. Den här då. Inte den. Jag ska se den här då. Det här var också väldigt fint. Jag kanske ska ta de här ändå. Det är ju väldigt, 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 väldigt inne på mintgrönt nu. Så ser de här ut. Börja med den där. Ta lite sån bas. Nej men alltså det blev så himla bra här när jag gjorde om här hemma. Alltså i princip har jag bara flyttat på möbler och grejer. Bytt plats på dem. Jag har inte köpt någonting nytt än. Rensat lite grann. Det är också bara någonting som har kommit nu sen... sen pappa dog och vi började rensa hos honom. Att jag tycker det är mycket lättare att rensa. Alltså bara det att öppna garderoben och ta bort de här kläderna som har hängt flera säsonger oanvända. Jättelätt att göra mig av med. Jag har annars väldigt svårt att göra mig av med kläder. Jag har mycket känslor till mina kläder. Jag kommer ihåg när jag har använt dem och hur jag har använt dem och vad jag gjorde och allt sånt där. Hur sätter man på en sån här? Sätter man på den med borste eller? Prova. Så generellt sett så har jag väldigt svårt att göra mig av med kläder. Om jag har använt ett klädesplagg väldigt, väldigt mycket. Vid många olika tillfällen och jag har verkligen trivts i det. Då tar det ett tag för mig innan jag fattar att, men nu använder jag inte det där längre. Nu har jag använt klart det. Förstår du vad jag menar? För först så hänger det kvar av gammal vana. Men jag väljer alltid bort det. Och till slut så märker jag att nu har det gått en säsong och jag har inte använt det här plagget. Nej, därför att jag har använt klart det. Och det tycker jag att det tar ett tag innan jag uppfattar att jag har använt klart det. Men sånt är det jättelätt nu tycker jag att se. Och det är så skönt att packa ner de där grejerna och lämna iväg på återbruket. På klädinsamling. För även om jag har mycket plats. Jag har ju mycket, mycket plats. Jag bor ju i en stor fyra. Jag har mycket garderober, mycket förvaring. Men även om jag har mycket plats så tycker jag i alla fall att det är skönt att ha en överblick på det jag har. Och jag vill ju absolut inte att det bara hänger saker som inte blir använt. Jag vill ju använda det jag har. Man får en mycket, mycket bättre överblick om det är ordning och reda och man vet vad man har. Jag ska se om jag kan ta lite sån ändå. Ja, jag tror det. Så det håller jag på med nu då. Plus att jag har möblerat om. Och det blir så jäkla bra. Det blir så jäkla bra. Känns så himla roligt. Allting jag gör nu blir till det bättre. Den där var jättefin. Ta den med mitten då. Jag vet inte om man ska använda fingrarna till super tjock shadows. Men jag tycker det kan vara lite svårt att placera ut med fingrarna ibland. Men det här var ju suveränt.
Wow, vad fräscht. Så jag tror ju att nu kommer jag gå igenom allt hemma och göra mig av med grejer. Jag har ju bott här i 2 år nu och måste erkänna det att vissa grejer ställde jag någonstans och så tänkte jag att det här tar jag sen. Och så har det gått 2 år. Men nu är jag framme vid det tillfället att ja, men nu tar vi next level här. Och det känns jätteroligt och det känns jätteskönt. Skulle vilja ha en ny spegel in i badrummet. Den som sitter där, för det första så är den dålig. Det är en hyreslägenhet jag har. Så det är ju sån standard då som sitter på plats redan. Men det är inget bra skåp. Det är väl visserligen ett Svedbergs, men för en sminknörd så är det ju inte mycket att hurra för. Dessutom så sitter det för högt upp så att jag når knappt upp. Så här, vänta, ska jag säga. Ska visa hur mycket jag ser. Så här. När jag tittar i spegeln, om jag sträcker mig då syns så där mycket. Så att jag kan inte använda den. Den sitter bara där, så är det lite grejer i skåpet. Typ tandborstar och tandkräm och såna här grejer. Men annars så, ja, ni fattar. Ni fattar. Det skulle jag vilja byta ut. Plus att det står ett rätt så fult skåp bredvid som är kanske 70 högt. Där man kan ha toapapper och såna här grejer. Men det är jättefult. Så jag funderar faktiskt på om jag skulle kontakta hyresvärden och fråga om jag kan få ta bort det där. Eller om det tillhör lägenheten. Tillhör lägenheten så får jag ställa ner källaren då. Det är inte värre än så. Ta den här Bare Minerals. Så det känns roligt faktiskt. Jo, men sen är det säkert att jag inför operation tänker att det är lika bra att ta tag i och göra det här nu. Medan jag kan. Så jag tror det är många anledningar till att jag känner så här nu. Och en aspekt är ju såklart även att nu har jag bott in mig väldigt länge. Jag har känt mig för så att jag vet vad jag vill göra. Jag tycker det här är lite för få hål. Jag vill nog ha lite rouge. Jag har de här tre. Och välja på. Undrar om jag ska blanda dem. Tror jag. Det här är No Vacancy. Det här är All Laced Up. Jag har inte använt det här så mycket på kameran, men däremot jag tycker att det är perfekt när man bara vill göra en liten snabb sminkning. Då är de här supertjocka produkterna otroligt lätta. Alltså ser ni? Ser du hur lätt det här går? Och det byggs upp så himla fint. Det går inte att misslyckas, känner jag.
så har jag de här två super tjock highlighters. Och då är det här Flexitarian och det här är Winnie the Pooh's Silly Old Bear. Den är varm, den är kall. Jag tar allt idag. Men sådär. Mer än så blir det inte. Ska jag ta det här rosa kanske? Sky High. Bara därför att. Ja. Det är inte den snyggaste sminkningen jag någonsin har gjort, men det gör ingenting. Jag känner mig glad av den här, och det är det viktigaste. Ja, jag behöver inte berätta vilket läppstift jag tar. Jag tar TK's Copenhagen. Använder ju det jämnt, men man gör inte av med så mycket. Men så där. Syns fransarna? Jättesvårt att veta. Jag vet inte var jag filmar någonstans. Men hörni, vad kul att ni hängde med mig idag. Ha det så jättebra, sköt om er och sen så ses vi i nästa video. Hejdå!